God morgon på er, hoppas allt är bra. Jag har precis vaknat, kom hem från Sri Lanka i natt. Så jag står här och pillar i ordning med allting. Jag ska snart åka in till stan, klippa mig hos Marre. Jag och Samir ska ha en spelning med Samir och Victor ikväll. Jag har köpt lite parfymer här på Airport. Så jag köpte en deodorant, eller en deostick till pappa. Och sen köpte jag en parfym till mamma. Och sen har jag köpt bam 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 ett par såna här byxor, så här brasselbyxor, haschbyxor, vad fan kallar man dem, till mig. Och ett par röda till mamma. Jag har inte riktigt bestämt mig vilken färg jag vill ha själv än, så vi får se. Men just det, jag har i alla fall packat upp väskorna nu. Om man vill ha skor så är det all good, kom bara hämta. Det finns så jäkla mycket skor här. Så jag tänkte att jag ska försöka packa i ordning här och sen komma iväg. Så där, ska vi se. Bangs. Se om de här. Ja, vi kommer till Marre och Marcella. Är det bra, Marre? Tja, det är jättebra. Hur mår du? Tista morgon, då är det alltid bra. Ja, men hörru, det är såhär kick-ass day. Och vad ska vi säga? Vad ska vi göra? Vi ska tona lite grann. Liten toning efter resan. Liten pitsputs. Och så ska vi liksom... du kan det bättre än jag. Klippa och fejda ut sidorna. Mm. Och toppa ut topparna på toppen. Det kommer bli skitbra. Då kör vi! Det är tydligen... vad var det? Therese! Varför vill man spela julmusik? Berätta, varför får man spela julmusik nu? Det var Halloween varit. Det var Halloween varit. Är det sant? Nej, det är idag. Men är det idag? For Christmas is you. Nu är vi hemma hos Hampus. Och lite kläder med. Vi håller nämligen på att prata höstens trender. Eller säger man så? Ja, vi har inte lång tid på oss. Dagen är knapp. Så nu kör vi! Eller den här outfiten. Den blåa jackan är från Jofama. Slitna jeans ifrån Paris. Och Carl Antonios skor. De ljusa faktiskt. Jäkligt snygga. Då drar vi ut och fotar mannen. Det är så jävla bra för att Hampus och... jag trodde att ni var bröder för att du och Emil. Men Hampus och Emil är skitduktiga på Instagramflöden. Så att jag länkar deras Instagramflöden här. Och en länk här under så ni kan gå in och kolla. Riktigt duktiga. Okej, vi är klara. Tack så fan. Hej då. Den här dagen har varit crazy. Vi har hunnit varit hos Marre och Marcella. Fixat håret så jag blev så sjukt nöjd med. Nu har vi hunnit träffa Hampus. Plottat av 5 outfits till bloggen och lite sociala medier. Det är lite så det funkar. Jag håller på med så extremt mycket så att jag måste vara mer effektiv. Och därför blir det lätt som att om man möter upp en polare, man tar bilderna, sen är man klar liksom. Jag önskar att jag hade mycket mer tid att fota, för jag älskar att fota. Det är verkligen det bästa jag vet, är att vara kreativ. Det bästa jag vet är liksom att man får... ja, man håller på och skapa kreativt material som man gör när man fotar. Vilket jag började med när jag var 17 år, innan vi började med musiken och allt annat. Så det är grymt. Nu ska jag åka på möte med 39 Väst som ligger på Kungsholmen för ett kommande stort evenemang. Och där ska jag även möta upp Karo som är min projektledare. Så ni får träffa henne också. Nu är vi på nästa möte och det är med 39 Väst som ligger på Kungsholmen. Tjena! Tjena! Det är du som äger skiten. Ja, det är det. Och Karo här också. Vi ska prata lite framtida planer. Det kommer bli grymt. Är det bra grabbar? Nej, vi låter dem arbeta. Fan vad grymt. Det är sjukt bra. Okej, nu är vi alltså på... vi... ja, men Victor, snälla, nu ska du filma. Mitt i det här röran. Ja, det är värsta. Jag orkar inte, vi får putta. Jag ger upp. Nej, jag skojar. Det är något som är otroligt charmigt med att gigga på en finlandsljusning faktiskt. Nu ska vi äta på buffé. Och det här är Amorella. Axel, vad säger du? Nej, skitbra. Är du charmigt? Ja. Välkommen in till min hytt. Här bor jag. I alla fall tills klockan 3 i natt. Då ska vi hoppa av i Åland om det inte är storm. Och så ska vi flyga. Nej, vi ska åka en annan båt hem i Stockholm. Det är en timme kvar till gig eftersom jag landade jättesent igår med flyget. Oj, shit. Med flyget från Sri Lanka, så känner jag så här att jag är så trött. Men nu kör vi på. Gigget är snart klart. Och sen får man gå och sova. I alla fall några timmar innan vi ska hoppa av. Tjena, är det bra? Allt okej. Allt okej. Aj, aj, kapten. Vad sa du? Vi kommer till ditt rum sen. Bra, Victor. All right. Från allt och ingenting så ska vi faktiskt testa en ny grej idag, grabbar.
50 spänn på fickan jag har. En crush på flickan, hon som crushar vägg i vägg bredvid. Och jag ska ta dig ut på stan, du festar som rockstar. Så jag vet att du vill hänga med. Då är giget klart. Hur gick det? Ja, jättebra. Gud, fantastiskt. Östersjön. Vi älskar Östersjön, ser ni? Wow. Solnedgången där borta. Nästan som i Sri Lanka. Nästan. Men det var ett grymt bra gig i alla fall. Kul att så många ville komma. Nu ska vi snart gå och sova lite. En lång dag har gått. Vi har hunnit med massa möten idag. Vi har fotat. Vi har käkat lunch med Karro och Magnus på 39 Väst. Jag har bloggat, jag har giggat med Samir och Viktor. Och om ni inte har läst bloggen än, så gå in på viktorfrisk.cafe.se. Jag lägger en länk där. Sjukt kul, hoppas ni gillar dagen. Och tumma gärna upp och skriv under i kommentarsfältet om ni har några frågor. Jag tänkte att jag ska bli mycket mer aktiv i liksom att svara på kommentarer och så. Och sen även skriv vad ni skulle vilja se mer av här. Q&As, kanske en familjechallenge med mamma och pappa. I don't really know. Vi kör, mycket bra på gång. Jag hoppas att ni får det grymt. Tumma upp videon, så hörs vi. Hejdå!